Hey, en is Nella. En is Nella. Hoppas jag verkligen. Det var inte eran kofösare som kom med mopeden där bakom. Nej. Det var det inte. Hör. Ska jag vara tyst så ni får höra. Hej, kompis, hoppas jag. Ah. Är du den som vaktar här? Ja, du har det fina horn, ser du. Det är fina horn. Här är de fina blommor här. Nu åker jag väl utöver här, vill jag på säga. Den här kommer farandes. Okej. Okay.